Ja, vi ska sätta igång med C-programmering eller programmering grundkurs. Och det vi ska göra idag är att vi ska fortsätta med strängar som vi har en sorts rejer på oss. Men rejer om kör och en sån här avslutande molntecken på slutet. Och sen ska vi komma in på poster eller struktar som man säger. Man använder mycket ordet strukt, ungefär som strukturerad. Och när det gäller strängar så ska vi börja med ett litet exempelprogram. Programmet ska fråga efter namn. Och så skriver man kort till exempel. Och sen så ska det säga kort. Och sen så ska det också fråga efter ett lösenord. Och då matar man in, man kan kutta på lösenord, kutta kanske. Och så ska då programmet säga rätt eller fel. Och i det här fallet så var lösenordet fel för att vi ska ha ett annat lösenord. Och det ska vara samma lösenord för annan. Och jag har det röda här är användarens input. Så det programmet behöver göra är att vi behöver ha två stycken strängvariabler. En för att lagra namnet, så vi ska läsa in dem. En för att lagra lösenordet. Och sen behöver vi dessutom jämföra två strängvariabler, eller två strängar med varandra. Vi ska jämföra det inmatade lösenordet med det rätta lösenordet. Så det programmet ska vi göra. Eller så skriver programmet alltså ut rätt på vad man har matat in rätt. Alltså. Ja, jag börjar med att inkludera stdio.h. Och sen fanns det ju lite praktiska strängfunktioner i string.h. Då tar vi det också. Och så gör jag en main-funktion. Och vad behöver jag? Jag behöver de här två variablerna. Så att jag gör variabeln namn. Och låt oss säga att 10 tecken långa namn till. Plus en för den där avslutande nollan. Så att variabeln namn ser ut så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Och ni kommer ihåg att numreringen av de enskilda platserna är i golv 1, 2, 3, 4 och så vidare. Och jag kan lägga in lösenordet här också. Kör losen skriver jag för att Visual Studio tillåter OÖI variabelt namn, men inte C-standard och sånt. Skriver losen. Och ja, då får jag en annan variabel som ser likadan ut. Men den ligger förstås lagrad någon annanstans i minnet och inte på exakt samma plats. Ja, vi börjar med att fråga efter namn, så jag skriver printf. Och sen ska vi läsa in namnet. Och då har vi egentligen sett tre olika sätt som man skulle kunna läsa in. Fyra om vi tänker oss att man läser med tecken för tecken med getshop. Ett är scanf%s. Men scanf%s läser ju bara ett ord. Så man heter då Kurt mellanslag Ek eller något sånt där. Då kommer det bara läsa första ordet, första ordet Kurt. Då kan man använda getS. Men getS, jag hade getS för problem.
Vad är felet med Gettes? Eller vad gjorde Gettes som du började med att fråga dig? Det vill säga om jag hade skrivit så här. Gettes. Vad gör den för något? Jag läser in hela rad. Så om jag skriver Kurt Ekström här, så läser den in hela raden Kurt Ekström. Den kastar bort ramslutstecknet som jag kommer inte med. Men så var det en nackdel med just GPS. Den skriver utanför gränsen. Ja, den kollar inte att namnet får plats. Så heter man Thomas Pallon McCarthy till exempel, så ja, då fyller den på här. Och så vidare så mycket som behövs. Och skriver glatt över eventuella saker som låg efter varje gång. Vilket kanske inte är så bra. Så därför på riktigt så ska man inte använda GPS. Utan man kan använda FGTS. Som är GTS ungefär fast med K. Så jag skickar med namn. Och så skickar jag med storleken på variabeln namn. Jag kan skriva 11 där, men då har jag skrivit samma sak på två ställen. Men det ska man ju helst inte göra. För om jag ändrar där måste jag komma ihåg att där också. Så jag kan använda sizeOf-operatorn. Jag skriver sizeOf. Då kommer kompilatorn, när den kompilerar det här, att kolla hur stor var den här. Jo, det var 11 tecken som stoppar det. Och sen FGTS kan läsa från olika filer och olika strömmar. Så jag måste tala om att det är just standardinmatningen jag läser. Så. Då skriver vi inte sönder någonting, garanterat. Men vad är det som hamnar i våran strängvariabel namn? Jo, det är, jag skriver kurten, K, U, R, T. Och sen radslutstecken, för att när jag trycker på enter, då är det ju egentligen ett radslutstecken på slutet av raden. Där och där. Och det radslutstecknet kommer med. Och efter radslutstecknet så kommer den avslutande nollan. Så att det är två saker på slutet här, efter själva kurtnamnet. Och nu när jag ska skriva ut hej Kurt. Ja, om jag gjorde det direkt här efter att jag läst in. Och nu skriver man ut hej Kurt, man kan använda printf. Hej, komma, procent s. Utropstecken. För att, ja, ni kommer ihåg, procentgrejer i den här formatsträngen på printf byts ut mot det som kommer sen. Och skriver då hej, procent s, komma, namn. Ja. Då kommer printf att skriva hej, komma, och så kommer den ta det som finns här och skriva ut. Men, som det ser ut nu då, så kommer den här utmatningen att se ut på det här viset. Ja, varför blir det sådär? Varför kommer utropstecknet på en egen rad här istället för på samma rad som jag hade tänkt? Det är ju ett radslutstecken som skrivs ut. Det som skrivs ut här är K, U, R, T, radslut. Och sen är det här slut och sånt. Nollan skrivs inte ut för att den betyder att här är strängen slut. Så om vi ska göra rätt här så måste vi innan utskriften ta bort det där radslutstecknet. Och hur tar man bort det? Kan ni tänka er något sätt att ta bort radslutstecknet? Det är inte så svårt igen. Jag skriver så här. Som första försök. Namn. 4. Och så skriver jag över den med någonting annat. Och vad börjar jag skriva över? Slut på strängeltecknet.
Jag skulle ju kunna skriva vad som helst, ett mellanslag till exempel. Men då kommer det ju sen att skriva ut hej Kurt, mellanrum. Men, om jag lägger dit ett sträng avslutningstecken, backslash no. Ja, då betyder det att då tar strängen slut. Och sen, när utskriften görs, ja, då kommer ju printf att sluta skriva efter tredje kurt. Där kommer strängavslutningstecknet. Är det något konstigt att det nu plötsligt finns två strängavslutningstecken? Varför inte det något konstigt? Men andra kommer ändå aldrig läsas. Nej. Strängen tar ju slut här vid det första och sen vad som ligger efter, om det är nollor eller vilket annat skräp som helst, det spelar ingen roll. Printf tittar bara tills det kommer ett nolltecken. Ja, där stannar han. Så att det där det funkar. I alla fall så länge man har ett namn på fyra bokstäver. Om man heter Anders till exempel, ja, då blir det inte så bra, för då kommer man skriva ut Ande. För att ja, det står ju fyra år på det. Så att det vi ska göra är förstås att kolla hur långt namnet är. Och då skriver jag på det här viset så ja, vad har jag gjort nu för någonting? Och ni kanske kommer ihåg funktionen strlen som räknar efter hur långt eller hur lång en sträng. Och om det var som det var från början här, ja, då är den här strängen 5 lång. För att den räknar alltså antalet tecken fram till den här avslutande nollan. 1, 2, 3, 4 och sen låg det radslut där först. Men radslut och strängavslutning är olika saker. Ja, då blir det alltså 5 långt. Och 5 minus 1. Ja, det blir 4. Så att jag ersätter det avslutande rad, eller jag ersätter radslutstecknet med nollan. Det funkar ju precis som att man tar bort radslutstecknet för slut. Okej. Och ja, var någonstans ska jag stoppa in det här? Innan printen. Ja. Efter inläsningen och innan printen. Så att den där då ska stoppas in där. Nu, ska man vara riktigt noga så borde man egentligen göra ett par andra saker här. Vi bryr oss inte om det, men jag ska nämna det här. Till att börja med, namn. Hur långt kan ett namn vara för att det här ska funka? Ja, det kan man tro att det är 10. Men om man tänker efter avslutstecknet. Det blir faktiskt så att för att det ska bli rätt här så kan namn bara vara 9 tecken då. Så man borde egentligen reservera plats även för radslutet. Så 10 plus 2 skulle det vara. Och sen kollar vi inte här att det sista tecknet verkligen är radslut. Om jag matar in ett för långt namn, Thomas Padron McCarthy, då kommer vi att läsa så många tecken vi kan och sen stannar vi innan hela namnet inläst, för allt fick inte plats. Och då kommer det inte att ligga något radslut här, så då ligger det bara bokstäver ända fram till strängavslutningstecken. Så vi borde kolla att det verkligen är ett radslut. Men så länge man inte skriver för långa namn här så funkar det här som det ska. Okej? Okay? Då har vi i våra program kommit hit. Vi har läst in ett namn, skrivit hej. Då ska vi fråga efter det. Alltså. Jag fortsätter här. Printf. Lösen. Och så läser vi väl in lösen på samma sätt. FGTS.
namn. Size of namn. Nej, namn. Det var ju lös om vi skulle läsa. Det skulle vara fint. Det kan vi göra om. FGDS losen. Size of losen. Men fortfarande SDI. Och då läser jag in det hemliga lösenordet. Vad ska det vara för något? Säg ett bra lösenord. Password. Password, det är bra. Om man har skrivit password, P-A-S-S-W-O-R-D, så ska den säga rätt. Och då är det tyvärr så här att det går inte att jämföra strängar med den här vanliga lika med jämförelseoperatorn. Sådär. Det funkar inte. För att, ni kommer ihåg, strängvariabler är arrayer och arrayer kan inte jämföras enkelt på det här viset. Utan skriver man så här så kommer vi att jämföra adressen. Adressen, alltså platsen i minnet som losen ligger lagrad på, jämför vi med platsen i minnet där password, där konstanta strängen ligger, och de är förmodligen, eller nästan garanterat, eller garanterat inte samma. Så att, så ska det inte göra, utan vi får använda antingen som så att vi kollar tecken för tecken. Kollar att första tecknet är lika med lilla p, att andra tecknet är lika med lilla a, och så vidare. Eller så använder vi den färdiga funktionen som finns i string.h i strängpaketet. Och den heter strcmp, alltså string compare. Och då anropar man på det här viset, if strcmp, och så skickar jag med de två strängar som ska jämföras. Dels den här variabeln losen och dels konstantsträngen password. Och då skulle man ju kunna tro att strcmp returnerar sant om de är lika och falskt om de är olika. Men det gör det inte. Om de är lika så returnerar den noll. Och om den där kommer i alfabetisk ordning före den andra så returneras ett tal som är mindre än noll. Om den där i alfabetisk ordning kommer efter den där så returneras ett tal som är större. Det är för att man ska kunna använda den där för större än och mindre än jämförelse, så inte bara likhetsjämförelse. Men som sagt, STRCMP, om de är lika så returneras noll. Och ja, om de var lika ska vi skriva ut rätt. Rätt. Och om de var olika så skriver vi ut fel. Och hade det varit något riktigt system så hade vi säkert gått vidare och gjort mer saker än det rätt lösning. Så. Jag skriver return 0 och en slutfiskmåsklammer för att göra slut på hela mängdfunktionen. Ja, funkar det? Eller har vi gjort något fel? Borde vi inte ta det bort från tecknet för losen också? Jo. Om jag matar in ett lösenord, vilket jag skriver, till exempel det rätta lösenordet P-A-S-S-W-O-R-D, så kommer ett avslutstecken ju B före den avslutande nollan. För att lösenordet kommer aldrig att bli rätt. För att jag har ju alltid det här avslutstecknet med i mål. Så hur ska vi lösa det problemet? Vi kan göra på två sätt. Det ena är att, som sagt då, lägga in en motsvarigheten till det här. Att jag tar bort radslutstecknet. Jag skriver losen, klammer, strlen, losen, minus 1 är lika med nollavslutningstecknet. Då tar jag bort radslutstecknet. Alternativt skulle jag kunna göra så här.
att jag bytte ut där det står password här. Att jag bytte ut det mot att det står password radslut. I så fall, ja, då jämför jag det inmatade då, inte mot bara password utan mot just password radslut. Så bägge de sätten skulle göra att programmet funkar. Men är det något som är bättre än det? Till exempel det där, att det är en mindre ändring. Eller vad tycker du? Eftersom att man kan stöta på samma problem som när man normalt inte långt en namn, så borde ju det andra sättet vara bättre. Nej, alltså det är att lägga till bra slut där. Jo, något annat förslag? Ja, man kan diskutera det, men jag skulle nog, jag tycker så här att det här är en bättre lösning att göra så. För om jag gör så här, då är ju koden och namnet på saker lite missvisande. Variabeln lösen innehåller inte längre lösenordet, utan innehåller lösenordet med radslut. Och om jag sen någon gång ska spåra undan lösenordet i någon databas eller någonstans för att göra mer jämförelse, då får jag komma ihåg att just jag hade ett extra radslut här som jag måste ta bort. Så att jag skulle nog säga att om man tänker på det här med att programmering är kommunikation med någon som ska läsa programmet, att man ska göra tydlig vad vi vill göra. Ursäkta, var det skrivet på första gröna raden? Losen, klammer, SDR-del, losen, minus ett, slutklammer, lika med noll. Det vill säga, det är samma sak som står här, men istället för namn så är det losen. Jo, man ska tänka på att programmering är kommunikation och vi bör inte jobba med, ja, har man liksom lösenord så ska det verkligen vara lösenord. Det ska inte vara lösenordet med någonting extra bitstoppat som vi behövde just här för att just den liten grejen här ska bli lättare att göra. Så jag rekommenderar väl den lösen. Okej? Vi börjar ju med att läsa in namnet och sen läser vi lösenordet. Så. Då har vi tittat på arrayer och vi har tittat på strängar. Och nästa grej är alltså poster. Då har man inte längre en lång rad av likadana saker som sitter ihop i en enda variabel, utan nu kan man ha flera olika. Man kan till exempel ha ett tal och en stäng eller vad man nu vill ha. Så att det ska vi titta på så fort jag suddat ut här. Skriva på det här viset. Strukt. Punkt. Och sen en klammer. Och sen räknar jag upp ett antal variabler. Och eftersom punkter nu kanske har en x-koordinat och en y-koordinat. Ja, då kan jag räkna upp
double x följt av double y. Variablerna x och y. Och sen sätter jag en slutklammer och ett avslutande semikolon. Då har jag skapat då en ny datatyp som heter strutt.punkt och som består av två stycken flytor, x och y. Och jag kan göra en ny sån datatyp, strutt.kund. Vi kanske vill ha kundnummer och kundens namn. Så att ni ser att det kan vara olika datatyper. Ja, man kan fylla på med alla möjliga saker där inne i posten. Man kan ha rejer och man kan ha mera strukter och man kan ha rejer av strukter. Vad man vill ha för det. Det vanliga sättet att skriva det på det här viset är en medlemsvariabel eller fält per rad. Det här är bara ett ovanligt kompakt sätt att skriva. Det funkar också. Än så länge är det bara datatyperna, så jag har inte gjort några variabler. Ska man göra variabler så får man så skriva strukt. Och så får man hitta på ett namn på variabeln. Jag kan till exempel kalla punkten p1. Och då har jag gjort en variabel som heter p1 som innehåller x och y. Det här viset. Och jag kan göra en till. Strukt punkt p2. Komma p3 om jag vill göra flera stycken. Man kan ju som vanligt definiera flera variabler på en gång med komma. Och låt oss göra en kundpost också. Strukt kund. Den kallar jag för Olle. Det säger att jag har kunden Olle. Och ritar jag upp den variabeln så har jag nummer här och namn var ju en sträng variabel med plats för 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken tecken. Och det är ingenting som hindrar att man har rejer av strukter. Strukt, kund, A. Tre på det här viset. Ja, då har jag gjort en array som heter A som innehåller tre stycken sådana här kundposter. Nummer namn. Nummer namn. Nummer namn. Och vill jag nu göra någonting med de här? Ja, då kan man jobba med de enskilda fälten eller medlemsvariablerna. Jag skriver upp här att till exempel nummer här kallas en medlemsvariabel eller ett fält kan man säga. Nu finns det en del böcker som använder ett fält i betydelsen array, så att det kanske är bättre att kalla dem för medlemsvariabler. För de är ju variabler som är medlemmar i posten. Och en sak som jag ska nämna nu är att datatypen, namnet på datatypen, är just strukt kund, så att ordet strukt ingår. Tycker man att det är jobbigt att skriva strukt kund hela tiden, då kan man göra en type def. Man kan skriva så här. Typedef, alltså typdefinition. Strukt, kund, kund. Då ger man ett alias till den här strukt kund. Så att den här får då aliaset kund.
Klas. Så att nu då kan jag skriva kund Bengt till exempel. Du har gjort en ny post. Jag har visat Bengt med nummer. Ja. Eller så jobbar man i C++ istället för C. Då funkar det automatiskt. Då kommer vi att ha typen som bara heter kund automatiskt. Den skrivs det utan att ha. Okej, frågor så långt. Då ska vi börja titta på hur man kommer åt de enskilda fälen. Och då använder man en punkt. Om jag till exempel vill ge Olle ett nummer, då kan jag skriva Olle.nummer är lika med 17. Eller vad det nu ska ha. Då lägger vi in nummer 17. Och ska P1 få ett värde, då P1.x kan få värdet 3,14 och P1.y kan få värdet 7,0 till exempel. Ja. Då lägger jag in 3,14 här och 7,0. Så att hela den här kombinationen P1.y ja, funkar för att komma åt den där flytostvariabeln. Och jag kan använda den även i andra sammanhang, till exempel för att läsa in den med scanf. Om jag skriver scanf procent lf, det var ju det man använde för att läsa in den tabben. Då skriver jag scanf procent lf, komma. Om jag skriver bara p1.y, är det rätt då? Tecken för p1. Ja. Som vanligt så ska man ha ett oktecken framför här för att låta scanf få en pekare till när den ska lägga in resultatet. Och jag kan överhuvudtaget använda de här som vilka variabler som helst. P2.y kan få värdet 2 gånger P1.x plus P1.y. Eller för den delen plus Olle.nummer. För att om man använder punktnotationen för att komma åt en enskild delningsvariabel, då är man ju liksom att titta på den delningsvariabeln och kan använda den som vanligt. Man kan också kopiera hela posten. Jag kan skriva P3 är lika med P1. Då tar jag alltså hela innehållet i P1 och kopierar till P3. Det är precis som det med alla andra vanliga variabler. Vi har gjort tilldelning förut. Man tar innehållet på höger sida här och kopierar dit. Jag kopierar 3,14 och 7,0 och lägger i P3. Sak som är lite jobbig men som inte alls beror på att det är poster, det är om vi ska lägga in ett namn. Olle här har nummer 17, men vi har aldrig lagt in Olles namn. Och förmodligen så är Olles namn Olle. Så vi vill lägga in strängen Olle med en nolla på slutet här, i den posten. Och då skulle man ju kunna tro att vi kunde göra en tilldelning som vanligt. Alltså Olle.namn, då kommer vi åt medlemsvariabeln namn i posten Olle, är lika med Olle på det viset. Men det där går inte. För, ja, varför går det inte? Det är inte strängslutet namn. Ja, det är inte det som... Det är inte strängslutet som är fel, utan problemet är att
rejer kan inte kopieras på en gång. Vi kommer ihåg att man kan inte jämföra två rejer, till exempel två slängar, med den vanliga likhetsoperatorn, utan man måste använda SDR-CMP. Och vi kan inte heller kopiera en sträng rakt av. Utan antingen måste vi ta en bokstav i taget, eller så använder vi en färdig funktion som finns i stringpaketet, som heter STR-CPY, alltså String Copy. Och då kan man skriva så här, STR-CPY, Olle.namn, komma, Olle. Och det som händer då är alltså att funktionen STR-CPY kommer att kopiera tecken för tecken och lägga dit dem. Och den lägger även på det här avslutande nolltecknet. Men, som jag sa, det har inte att göra med att det är struktar eller poster, utan det är bara för att namn, medlemsvärde namn, är en sträng variabel. Det går faktiskt att kopiera hela namnsträngar. Säg att Bengt ska nu få samma data som Olle. Då kan man faktiskt göra det. Jag skriver helt enkelt Bengt lika med Olle. Då är det ungefär som jag gjorde P3 lika med P1. Det vill säga jag tar hela innehållet i P1 och kopierar till P3. Och på samma sätt så kan jag ta hela innehållet i Olle och kopiera till Bengt-posten. Så att genom att stoppa in strängar inuti poster så kan man faktiskt kopiera hela strängen på en gång utan SDR-CPY. Men annars går det inte att kopiera hela strängen. Okej? Okay. Hur kommer man åt posterna i rejerna? Om jag till exempel vill ta den här posten och lägga dit att den här kunden här heter nummer 22, Ali. Hur gör jag då? Det vill säga, det här är ju inte någonting annat än vanlig rejindexering. Vi kommer ihåg, rejen börjar på 0 och sen 1 och 2. Så för att komma åt den här platsen i rejen, då skriver man A klammer 1 på det viset. Och när jag då har skrivit A klammer 1, ja, då är det ju hela den här posten. Och för att komma åt nummer i den, ja, då får man skriva punkt nummer. Så att jag skriver A klammer 1, slutklammer, punkt nummer är lika med 22. Och sen A är jag tvungen att använda STR-CPY för att kopiera dit A till namnet. Så jag skriver STR-CPY och vad ska jag skriva här då? Jo, A klammer 1, slutklammer, är ju platsen i rejen, punkt namn. En namnmedlemsvariabel, komma, och så skriver jag A igen. Slut. Och CPY-koden på slut. Okej. Okay. Det vill säga, det jag egentligen vill visa med det där, det är att allting är logiskt uppbyggt i sig. Att man använder ett antal byggstenar, till exempel rejindexering och åtkomst av 50 poster. Och det kan man göra då i flera steg, men det är alltid samma mekanism man använder för rejindexering eller för att komma åt ett 50 post. Så att jag kan använda först klamrar och sen punkt, utan problem. Eller om jag vill komma åt ett visst, vi kan ta i där.
alltså den tredje bokstaven i namnet. Ja, då kan jag skriva A, klammer 1. Och vad är den posten? Punkt, namn och sen 012, ja, klammer 2. Så då har jag gjort, två rejindexeringar och en åtkomst av en medlemsvariant. Kan man göra hur många nivåer man vill om man har tillräckligt nästan i denna struktur. Okej. Efter rasten så ska vi ha ett exempel med poster och punkter ska vi jobba med och mäta avstånd mellan dem på lite sätt. Då tar vi rast. Thank you.